Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna en K-beauty adventskalender ifrån Min. Och det här är Mins skincare adventskalender. Den kommer i den här fantastiska necessären. Och i denna necessär så är det alltså massor utav härliga lådor fullspäckat med hudvård. Och jag köpte den här på Zalando, men den finns också på Mins vad ska man säga, egna hemsida, och den finns också på lite andra K-beauty hemsidor, men jag köpte min på Zalando. Och den kommer då i den här fantastiska, och förra året öppnade vi den här för första gången. Och då såldes den, alltså den är fortfarande markerad så på Zalando att det är, vad ska man säga, åh gud, vad är det jag ska säga? Jo, att det är Cosrx adventskalender, men det är det ju inte. Det kan däremot dyka upp något Cosrx här i, för det är ett K-beauty-märke. Men det är inte specifikt en Cosrx adventskalender. Och vi var alla otroligt förvirrade förra året. Men i år har vi köpt den och vi vet lite mer vad det är. Den här kostar ungefär 1000 kronor. Ge och ta lite. Och den är värd ungefär 3000 kronor, ge och ta lite. Och idag så tänker jag i alla fall att vi ska öppna den här tillsammans. Jag tycker om necessären, jag tycker att den är jättefin. Och jag gillar också necessären i det här typ canvas-tyget, eller vad man ska säga. Heter det canvas, skitsamma. Det är så lätt att tvätta. Så, nu öppnar vi den här. Om du inte vet vem jag är, jag heter Margareta. Och mitt jobb så här års är att öppna över 100 adventskalendrar. Vi är vid halvstråket. Och varför gör jag det här? Jo, det är för att ni ska kunna ta bra beslut med era pengar om vad ni vill handla och ge bort eller handla och behålla själva och så vidare. Och vi fokuserar alltså då på adventskalendrar. Resten av året så recenserar jag smink, jag är makeupartist, jag vloggar, you name it, I'll do it. Nu ska vi dock inte tjata om resten av året, för nu ska vi kika på det här. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Nu kör vi. Lucka nummer ett. I lucka nummer ett. Wow. Vi börjar med en fullstorlek. Och ni vet att jag älskar K-beauty, ni vet. Alltså jag älskar, om jag bara får välja. Älskar K-beauty. Och min favoritställe att köpa K-beauty i Sverige är ju på Glow ID. Som jag förhoppningsvis, alltså jag hoppas bara att de har en kalender i år. Jag längtar bara tills den kommer. Och där brukar jag köpa Hygge. Och den här har jag köpt ifrån Glow ID tidigare. Det här är från det K-beauty-märket Hygge. Deras Relief Camomille Mask. Och den här är så, den är kanon. Den har ganska mycket eteriska oljor i sig. Så om du är väldigt känslig mot det, så kanske du inte kommer älska den. Men vi har en fullstorlek och den här är bara, den är så bra och snygg. Jag älskar Hygge som ett märke. Hygge har också min absoluta favorit. Absoluta favorit. Vad heter det då? Serum genom tiderna. Är från Hygge. Och I love that. Nu ska vi se om jag kan få igen den här igen. Varför gör jag alltid så här med mig själv? Att jag ska göra saker svårare än bara de behöver vara. Men vi börjar med en fullstorlek och jag älskar när det börjar bra. Då har vi mycket förhoppningar om att det kommer fortsätta att gå bra. Här har vi då lucka nummer två som gömmer sig. Ska se då vad detta är. Det här är något mindre. I lucka nummer två så har vi ifrån Ondo Beauty deras Multi Acid och Papaya Melting Cleansing Balm i 10 ml. Älskar resostorlekar av den anledningen att jag älskar att ha det med mig när jag ska någonstans. Med det sagt så måste det vara stora nog att jag kan bilda mig en åsikt liksom om produkten. Gud, vilken gullig. Det är ett papaya cleansing balm. Mm. Luktar så gott. Jag tror definitivt att jag kan bilda mig en åsikt utav den här faktiskt. Vegan formula, natural fragrance, cruelty free. Exciting, I must say. Stoppar tillbaka den i sin lilla inner kartong. Tre, där är fyra. Tre, det är nog sheetmasks. Gissa eftersom den är så platt. Det är det. Det är från märket Barolab, deras hydrating hyaluron sheetmask. Så är det någonting som koreanerna och japanerna kan, så är det ju arkmasker alltså. Och jag har använt så många bra genom åren. Och de är överdrivet bäst på marknaden när det kommer till sheetmasker och så. Och det här är i alla fall en clean vegan mask hyaluron. Det är i alla fall en återfuktande lystergivande mask. Den är också pH-balanserad för er som tycker det är viktigt. Natural vegan sheet. Det är också en kompost, alltså det kan vara roligt att det är så ändå. Ja, det är i alla fall en kompostbar mask här i. Which is nice. Älskar mig sheetmask. Lucka nummer fyra.
My Soft Grain Scrub. Ooh. What are you scrubbing? Jag ska se om jag kan bara få bort locket. Tänder är bra att ha. Oj! Ah, det är ett skrubbpuder. Det här är lite likt alltså, hur man använder den om ni har sett de här Logica Micro Foliant och så. Man tar alltså lite vatten, eller man tar fuktiga händer, lite puder. Och sen liksom gör man till en paste och sen använder på ansiktet. Den här ser jättespännande ut. Det står att det är oat kernel och heart leaf flower i den här. Hjälper till att rengöra, djuprengöra porer och få bort röda hudceller. Älskar den här typen av produkt. Här behöver man inte heller släppa runt på massa vatten, vilket är nice. Här står också att man kan rengöra tillsammans, alltså blanda den här tillsammans med en rengöring, en mjölkrengöring, för att få en mild och snäll exfoliering. Spännande. Okej. Fem. I lucka nummer 5. Benton! Ja! Jag älskar Benton. Det är ett jättetrevligt hudvårdsmärke tycker jag. Återigen, allt det här är K-beauty. Det här är deras Fermentation Eye Cream. Och den här har jag faktiskt inte testat. Benton kör hårt. Det här är en fullstorlek för övrigt. Benton kör hårt på fermenterade grejer. Det är ju att fermentera saker är ju en högst koreansk grej. De äter ju allt fermenterat i hela världen typ. Och det är så fucking gott. Jag älskar, ni vet att K1 Korea, Sydkorea är ju mitt drömresmål, både mat, skönhet, allting. Och jag älskar i alla fall Benton, vad jag skulle säga. Fermenterade ceramider och peptider och don i den här. Spännande med full storlek. I love this already. Lucka nummer 6. Cosrx är det här i. Åh, vi har fått Cosrx nya hyaluronic acid kräm. Den här instruktionsboken slänger jag bort. Jag har den här i mitt badrumsskåp. Alltså jag har på riktigt använt den idag. Det är ett jätteflötigt kan man nästan. Nej, det är ett väldigt väldigt tjockt och det är inte flötigt, det är rikt tjockt och kladdigt hyaluronic acid serum som har jättemycket härliga ceramider i sig. Och Cosrx har typ inte haft serum på det här sättet innan. De släppte också bland annat ett vitamin C serum och så. Men det här hyaluronic acid serumet är det första acid serumet, eller HA, eller hyaluronic acid serumet på väldigt lång tid som jag är så verkligen, shit, det här är någonting annat liksom. Jag bara tar en slurk vatten för att fukta strupen. Sjukt bra, de här släpptes i år. Så det är jättekul att de har en fullstorlek utav någonting nytt som har släppts i år i kalendern. Och som sagt, jag har den legit igång i mitt badrumsskåp nu. Mer sheetmasker, gissar jag. Jajamän. Här har vi från Ondo deras eye patches. Samma märke då som vi fick den här lilla. De här hade ju gärna i mitt smak fått ligga i samma, men jag förstår. Det här är i alla fall med green tea, niacinamid, kaffein och det är koffein. Och det är alltså under eye patches för att väcka upp under ögonen. Jag älskar, jag måste sluta spela in hela nätten hörni. Men det är mycket kalendrar nu alltså. Så det är därför jag redan börjar gäspa. I am sorry, det är inte för att det är tråkigt. Eye patches, jag har inte testat någonting från Undo. Undo 8 är också sheetmask. Ooh, det är en footmask ifrån G9 Skin. Så har vi fått deras soft footmask. Feels like a comfortable sock. Nice, älskar att ta hand om fötter och händer. Jätteroligt, kul att det inte bara är sheetmaskar utan att det är lite andra liksom. Eye patches, sånt. 9. Den här kalendern hittills är sjukt bra. I lucka nummer 9 så har vi Aromaticas deras Rosemary Root Enhancer. Alltså det är för skalp och för att håret ska växa snabbare. Det är som en hårbotten tonic liksom. Jättekul, jag måste veta vad det luktar. Gott, mycket. Mycket rosmarin. Men det är ju hela poängen tänker jag. En jättegullig liten sprayflaska. Very nice mix. Gud, den här kalendern är jättebra. Jättekul tycker jag. 10. 10 har vi hårbandet eller? Nej, vi har en sleeping mask faktiskt. En sån här ni vet, brandad med min då givetvis. Där den är, alltså som distributören eller vad man ska säga, hemsidan heter. En sån i silke. Jättetrött. Har absolut ingenting emot det. Vad har vi här då? Är de under? 17, 19, 22, 16 ligger i botten. Ska se. Nej men gud, han är här ju på sidan.
I lucka nummer 11 så är det också sheetmask, tror jag. Nej, skalppack. Den här har vi fått i något annat, någon annan kalender i år. Och det här är ett ganska nytt K-beauty-märke här i Europa, eller i alla fall i Skandinavien. Det är deras Cold Press. Alltså märket heter Cold Press. Det är deras avocado nourishing skalppack med banan. Och det här är alltså ett märke som fokuserar på hårbotten, alltså på våran skalp. Så de har massor utav typ hudvårdsprodukter fast för skalpen. Och det lilla som jag har testat, det är verkligen nyintresserat till mig, verkar jävligt lovande. Och jag tror att ta hand om skalpen, det kommer vi alla göra mer. Jag känner redan att, alltså det är något jag verkligen behöver. Min skalp är katastrof, men very exciting. Vad har vi underst här då? Bara veta vilket nummer. Det är lite bra packat i den här, kan jag säga. Ja, vi är i alla fall på 12:an ju. Så jag hoppar till 12. I 12 så har vi från 11 Village Factory, 11 Village Factory, deras Hydra Boost Toner. Det här är också en full storlek. Gud, kommer den här att slåss med Glow ID i år, undrar jag. Gud, vilken snygg alltså. Här har vi också lite K-beauty-märken som vi inte nödvändigtvis ser på den svenska marknaden allra bäst liksom. Men det här är Hydra Boost Toner ifrån 11 Village Factory. Supersnygg flaska. Det här är definitivt också en keep för mig. Jag älskar att testa ny K-beauty alltså. Wow. Släpper iväg mig till Korea med två tomma resväskor och ett kreditkort, så kommer jag vara one lucky girl. Det är allt jag önskar mig i mitt liv. 13. I 13 så har vi Juice to Cleanse, deras foam cleanser for face. Jag har inte fått någon rengöring än, eller? Annars har det varit en jättebra mix på allt från mask till ögonkräm till serum till toner till sheetmaskar. Men ingen cleanser än, så det var ju roligt att vi fick en cleanser. Jo, vi fick ju oil cleanser förstås, balmet. Så det var ju roligt. Vi hoppar till 14. Vad är det här då? Nej. Ja, det är en pincett. Det är en brandad pincett. Det är också en sån här pincett med en liten kam på. Det finns definitivt värre utfyllnadsprodukter. Det är i alla fall inte ytterligare en gua sha. Du vet, jag är lite trött på dem. Jag är också lite trött på, ni vet, det vanliga dravlet. Men däremot, en pincett är inte hela världen. 15. Benton igen. Oh, vi har fått en mini, en 12 ml av Bentons UV solskydd. Sun cream. Det var verkligen det gulligaste lilla solkrämet jag har sett i hela mitt liv. I love that for us. Gud vad roligt. Som sagt, jag älskar Benton. Den hade ju gärna fått ligga i Benton-luckan dock. Med den andra produkten. I'm sorry, but I really do think so. 16. Ja! Det är en blackhead mask som man liksom... Det är i tre steg. Det är först en sån här mask som ni vet man kan dra av. Och sen så är det en black stick, alltså som man duttar på de här orenheterna, och sen är det ett serum. Spännande, jag har aldrig sett det på det här sättet innan. Clear away any blackheads that have protruded from pores with a black stick. Ah, så det är den för att få bort dem, och sen tar man serumet efteråt. Aldrig sett det på det här sättet innan. Alltså, Korea är så jävla, de gör så jävla mycket roligt alltså. Allt jag vill är att åka till Korea. Det är allt jag vill, det är min största dröm i livet. Men jag har sagt det, jag och Fredrik, att den dagen vi ska åka till Korea, då vill jag åka med en ganska hög budget och göra allt som jag vill i Korea. Förstår ni vad jag menar? Och det är inte ett jättebilligt land att åka till, men det är liksom min ultimata dröm. Så någon gång kanske. Nu har vi här under då. 23 längst ner också. Då är vi på 17 nu då. Den här är typ tom. Nej, okej. Okay. Åh. Det är en liten scrunchie. Alltså värre saker finns, men inte favorite. Jag tror inte kanske att den här konkurrerar med Glow ID ändå. Där får vi inte någon liten dunken scrunchie. 18. Där har vi fått från Bar. Deras Centella Calming Barriärkräm. Perfekt nu till vintern. Den har massa goda saker som Centella, Panthenol, Squalane, Jojoba Seed Oil. Säkert väldigt rik och härlig eftersom det är en barriärkräm. Och den är i 15 ml. Mucho, mucho bra. 19.
I 19 så har vi från märket One Thing deras One Thing Moisturizing Lip Essence i full storlek. Kolla, oj vilken branding hörni. Hur mycket går inte den här typen av packaging hem på den svenska marknaden eller skandinaviska marknaden. Sjukt trevlig lip essence också. Betyder det att det inte är, jo det står moisturizing lip balm liksom som förklaring. Men jag undrar om det är lite skillnad på en essence eller ett läppbalsam. Det här blir definitivt en keep. Ja, 20. Ifrån Sky Bottle så har vi fått deras hand cream. Den är doftsatt med bergamot, tuberose, honeysickle och sandalwood. Åh! Oh. Gud vad den luktade gott. Här var smälltak. Oh my god. Jättegod doftade den. 21. Mycket små nu. Här har vi Santik som hela tiden dyker upp. Det här tror jag är nästa stora K-beauty-märke. Jag har pratat om det i andra kalendrar. Det här är deras Sun Essence SPF 50. Här tror jag att vi har nästa stora koreanska grej. Santik är ett solskyddsmärke för det första hand, men de har också lite annat. Och de är så omtyckta. De har exploderat senaste veckorna, månaderna på sociala medier. Och jag tror verkligen att det är här vi kommer landa i det långa loppet alltså. Jag tror att vi alla kommer bli förälskade. 22. Så har vi ifrån märket Meisani. Meisani tror jag. Barcelona och så, alltså Korea och Spanien hybrid. Niacinamide Cucumber Aqua Gel Cream. Så en lite lättare kräm gissar jag. Väldigt snygg branding här också. Minimalia. Mm. Gelkräm var grejen. Wowsa. Jättesött. Ja, ja. Sen har vi 23an då som är också någon typ av sheet. Och det är från All Natural. Det står väldigt mycket på koreanska på den här. Och väldigt lite på engelska. Och det står i alla fall All Natural Mask Sheet Blueberry. Den har vitaminer och mineraler som hjälper till mot mörkheter. Alltså uneven skin tones och hyperpigmentering. Very nice. Sen har vi då lucka nummer 24. Ni vet att jag har en sån här grej för mig. Att jag tycker alltid att den sista luckan i en adventskalender ska vara den bästa. Det är långt ifrån sanningen. Men det är ändå vad jag önskar i en adventskalender. Så vi avslutar med en gäsp. Som jag tydligen inte kan hålla in längre. Och sen öppnar vi lucka nummer 24 i min adventskalender. Och där i har vi... Ooh, okej. Okay. Ifrån Mison. Nej, gud. Okej, okay, jag kanske oade och oade lite för fort. Det här är från Mison som är otroligt populärt. Det där Snail Repair, det var det som jag läste och bara, oh serum. Men det här är en sminkprodukt, det här är en BB-cream. Och vi vet ju allihopa vad koreanerna gör med smink hörni. Med andra ord, det är bara en nyans av vitt. Jag måste ta ut. Oj, den här behöver också skakas lite. Insåg jag, Snail BB-cream alltså. Okej, okay, vi ska se. Den här är ju bra bara på min hudton. Knappt. Den är ju lite för mörk för mig till och med. Men gud, den är så orange. Kolla. Varför skickar man med det här i en kalender? Snälla berätta någon för mig. What the fuck? Ja, det var ju verkligen en besvikelse kan vi väl lätt säga. Med det sagt... Den här kalendern var inte jättedyr. Ungefär 1000 lappen, jag kommer inte ihåg exakt vad jag betalade, men ungefär 1000 lappen. Och den är absolut inte dålig. Den är faktiskt rätt jävla bra. Det är mycket fullstorlekar, det är en rolig mix. Väldigt k-beautygig och väldigt fin necessär. Så I'm not angry about it actually. Jag är glad att jag köpte den. Det blir definitivt ganska mycket som sparas hem till mitt badrumsskåp. Tack för att ni tittade på dagens video hörni. Glöm inte bara att prenumerera om ni inte redan gör det. Missa inte att vara kvar på kanalen om du gillar K-beauty. För du kommer inte vilja missa till exempel saker som Glow ID. Jag hoppas också att Style Verna har en adventskalender i år. Och så får vi jämföra The Battle of the K-beauty Advent Calendars. Tack för att ni kikade idag. Puss och kram.